vilken musik det är. Så vi har valt så fan. Den här älskar jag. Den fram. Okej. Ja, det är klart. Det är väl bort skillnad. Nu när jag känner igen det. Snygga. Nu har jag möte. Enjoy. Janne! Hallå! Jag ser en rygg. Nej, men... Ja, vi ska dra igång klass 94-turnering nu alldeles strax. Som jag uppfattat det är redan en hel del lag klara. Och är ni inte med ett lag så lite upp ett lag. Kan jag bara komma med en idé nu? Ja. Jag bara tänkte, alltså är det någon som vill vara med och inte har ett lag alls? Ja. Vem var då Risby? Jag bara tänkte så att istället för att folk ska gå runt och inte hitta något så kör vi nära samlat nu. 1, 2, 3. Oavsett vad du gör Risby kommer folk Så man kör... Okej, så då är det 4 ett lag nu. Ja. Är det okej? Men inte korv. Nej, men... Jag skojar. Jag vill bara säga så här för att det är många, jag hoppas att det blir många lag för att just för Syra är ingen som dominerar så. Fler desto roligare blir det. Desto mer matcher måste alltså folk ska samma skill. Vi tänkte så att vi varje år försöker komma igång lite igen. Det var någonting som vi tyckte kvällen. Vi ska slippa sitta uppe till klockan. Vi vet att det kommer funka, men vi försöker. Så att istället för att börja vi 8 till morgon ska vi försöka börja 1 eller 2 timmar tidigare. Samma sak gäller om maten, så givetvis. Ja, det kan väl bli 5. Och sen försöker vi få igång allting. Då har vi så finaler i alla turneringar som ska köras. Vi har lotteri, vi har avslutningsdag, vi har fotografering och i den resultat. Och det var det mötet. Ja, vi ses senare annars på dag. Okej, nu ska vi se hur det... Idag ska vi se med 6 person. Och vi ser hur det ska vara. Glöm inte att springa, du! Nej! Jag vet, det var lite klassik. Hur många droppar ni? Droppar ni 2 bara? Riktig epic fucking fail. Jag ska ge 7 stycken. 7 mentos. 7 mentos. Oh shit. 7 mentos. Det ska bli awesome.
Ihop! Tryck på korken. Det är jag ska se. Den hinner man lägga på korken också. Använda som raket. Fan, du har en kolla i handen. Vad fan, det finns ju sådana. Minst kolla, ska det gå heten? Okej. Nu ska vi se det största Coca-Cola. Oh my god, det ska bli fan spännande. Nu ska vi se det största Coca-Cola. Oh my god, det ska bli fan spännande. Nu ska vi kolla vägar så inte bilar kom. Bravo! Inga väg där. Sådär ja. Okej. Kom igen people! Åh shit! Kasta kolla fotoband! Kasta kolla! Åh shit! Slå kolla så hårt! Kasta vidare! Gör det! Kasta! Åh shit! There we go! Men vågar öppna? Ge det långt. Åh shit! Nej, det kommer bli jävligt farligt där inne. Jag tror att... Jag ska hålla ner skottet. Oh shit! Du vill se en hålla saker spruta eller? Ja för fan! Gör det då! Kom att känna på hålla saker! Kom igen Squirmer! Nej men det är min kolla, då får man hjälpa mig till att handla. Det går inte Oh shit! Jag skulle gärna vrida men jag är för feg för att kolla med min vackra hår. Min vackra hår förstås, min lish. Jag skojar! Riktig epic fucking fail. Ja, men smaka. Han mår illa! Jag ser på det. Prova. Det smakar så hårt. Det är bara att sätta munnen så känner man tryck som sticker in i munnen. Ja, det är klart ja. Du känner att det sprutar i munnen alltså? Ja, jag känner känsla. I munnen. Precis, i munnen. I munnen. Värmet och mest munnen. Nej, jag är inte beredd. Lägg i den, är redan borta. Hoppa, han ska göra en ny försök. Lägg alltihopa. Besvikelse. Vad var det kokat då? Ja, skål. Alltså det är bara kulver, man behöver inte skola. Det är inte skola. Alla bara snackar så här kokat, det är skittråkigt. Men det är det man gör. Jo, det är det. Hej Anna! Hej Sid! Nu har jag en lycka. Jaha, då var det Mentos 6 med cola. Jävligt fucking synt. Riktigt synt. Sjukt tråkigt. Det är helt grupt. Stackars. Nåja, experiment misslyckades. Men... Har de sett komma ut? Sluta! Va? Jo, jag vet. Men det är så de väger det. Kastning. Man får inte gärna hur kan vi kasta? Surprise! Surprise! Oj, det där var läskigt. Sorry, vad fan gjorde du? Han är stekig som fan. Nej. Jag försöker. Nej. Hej! Du, vi spelar varsin sida av kontrollen. Nej. Då spelar jag. En gång till, nästa gång som jag drar sig. Men det är väl inte spelare. Vi spelar nu bara för att säga så. Ja, hur gör man? Vad är det här på liksom? Alltså... Jag borde be dig, vänta roligt. Det var special footage från Dogback.